Nice. Super P. That's good. Snibban går. Jag kommer se ett handikapp som massa sysselspel så jag Jag har haft ett handikapp. Du klarade det där gott. Vad är handikapp? Oj. Welcome back to Koopa Tycoon Town. Jag ska så. Jag flyger slös på vi spelar. It's fly by night. Men gör en sån Mario Party spel när jag alla ballarna på att så jag också. Fuck a lucha and IT copy just nu. Ja. Super länge. Cooler than pirates, scarier than ghosts, riskier than runaway train. No suits. No, jag don't got him there, dude. Iskabab. Ja, det var så cool av det. Han har bam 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 bam. Is that Okej, fine. Det gör det. Sorry, dude. Ja. Det är coolast. Hey. Hey man. Det bästa är att det släpper att hoppa, det är bara... Yeah. Så... Jag spelar Luigi var Peach hackar Luigi. Bara Luigi, det är så forced över idag. Tall guys. Så det är bara Luigi spelar. Jag vet inte vad de säger bankarna, men okej. Jag säger bankan där vi tog presspassarna. Alltså, du ska fickla pengar och mest pengar i banken. Mera pengar i superstökner. Så det är som halva pengar. Mera stökner. Att köra pengar in bankan. Shut up! Alla pengar Fuck off, fuck you. Hotel could be yours for an investment of hell yeah. För jag fick det framför bojar. Ja, så kan du inte köra in. Ja. Jo, kom. Jag är så nöjd där. Så awkward. Fuck att det är... Jag lyssnar en russisk och äldre. Ja. Det är just lock. Luigi är den mest forced character som är tid i alla världar. Kom till en tennisspel. Fick jag en stött nu på grund av det? Ja. Nice. Jag hade just skulle Booby Trap Skateboard Course. Real life thing. Fucking Booby Trap Skateboard Course. That was like the booby trap. Skateboard. Ja, Booby Trap Skateboard. Wow. Det är extra. Vad fan tog man där? Ja, han har kött. Det går att fundera. Väck med en ny vänner, va? Du klarade det. Åh, helt. Inte? Du klarade! Jag kan inte välja det. Oh! In your face! Det är konsument där. Rematch. Bea Lucho. Ja. Oh! Hell. Oh! Nice! Oh! Tyvärr kan vi att det är direkt. Det är fire just direkt. Hell yeah! Åh! Det är det jättevisst. Tjena, Visst du vill tänka det. Så det ser jag spring. In your face! In your face. Ska vi gå igen? Ja, vi ska gå igen. Ja, okej. Alltså, så visst ju... Fuck! Jesus, Men det är inte göra det. Inte fuck up. Vad är det som är det? Agro! Agro! Wow! Jag blockerar där! Nej! Yay! Oh! Där
Boom! Jag såg det. Oh, fuck! Jag ska lägga för in. Nice! A squeeze! Jag får Sander här, sparka i levla. Tack för det, Levi. Tack Ja. för det. Ja, det är vi. Tomater. Battle of the game. Nej, du missar min bänkar! Det är bra att jag ska visa mig. Nej! Okej. Det är bra att jag... Oh, det är No! Är jag inte, ja? Shit, det är löjliga paper. Han så färre allt för mig. Nej, men... Vad är det? Sniper. Jag kommer inte 13 kronor dit. Oh! John. Sen det minns så. Alltså. Synd det. Det är allt du tror jag. Det är alltid tur. Bara det finns ju Gengar som fattar det. Blicka. Blocka? Okej, om jag såg Nu är det det som är. Ah, nej! Shit. Ah, shit. Fuck. Nej! Jag var upp till glöm för att spela det jag gått. Det är inte lugnt. What's the preference? Yeah. Nej! Det är slängkvart alltså. Levi vann i 20 steg! Wow! High five. High five. Men en affär så fick han inte free monkey ride. Ja. Han fick sig free monkey ride. Det är nog bäst, men... Hur spelar vi? Vi ska pojka. Okej. Pajka, ska du trusta den här? Jag ska dekorera kakan. Hur sitter jag vet? Jag vet inte. I don't know. Jag vet inte hur vi gör det där. Vad är det? Okej, jag ska... Inte mitt och i. Perfect! Yeah! Team! Farmor siktig. Oh, det är vi. Andreas. Spurn! Gör så! No! Så blir det ju A! Oh, yeah! Här. Oops. Ja, det är Andreas som sabterar high five. Det är som att sabotera och kakko. Ja. You mocked the highest. Men det var Säg vad det är en fan av just ner och Apple. Det är Perfekt. FI flashbacks här. Ja, det är vitt där. Åh, no. Jag hörde Mario som bakgrund. What the Min fuck? Apple, det är så. Det är verkligen. Nej! Nej, jag kan inte tycka att jag så sitter jag arg. Så vi är alltid 20 så Jag vann det inte. Jag dacht. Ja, ja. High five! yeah! Det är bara high five. Det är bara det. Det var bara ett säkert när du är så här. Ja. Nej. Nej, inte hover. Hover. However... Åh, no! Tvattlar! Jag hade en chans till sig benen. Nej. Okej, vi får bara hoppa. Så är det att hoppa så här. Ja. Okej, vi känner det. Vi känner det. Det låg en början ju. Väl, vad ska jag... No! No! Det är så Att det här är shit sådär. Att det är kväll. Shit. Ja. Scottish. Jag är inte så präglad. Hon avast. Jag uppe i er ju avast. Er är endast för pengarna. Bara lite. Men det första... Så är det där pojkar. Att få sen nästan. Men bara vänt i rätt där.
Jag får sen ens väl. Ja, är nog ni. Spett ju. Jo, det var så så. Just Andreas fick alla pengar. Jag fick 16. Nej. Okej. Det är inte Atle. Jag kan inte flippa det. Aha! Det skejtas väl? Nej, vi dialar det väl. Tycker vi ska. Jo, vi fucking dialar det väl. Jag har inte där näka, fuck it! Åh! Vilka det var det Luigi? Åh, det kan du! Åh, det kan du! Nick? Vi sa det inte. Vi sa det inte, jag måste säga det. Hej! Du stämmer då. Jag menar så. Vin Atle för då jag som lofta. Ja. Som Atle för 16. Ja. Du vet vad du fick 6. Åh, Ja, så jag är ena grad. Many star. Bla. Nej, bonset nu. It's all to this. Candy star. Här sa vi inte hon. Very good. What? 3. Whoa! jag fick vinna 4. Candy. Rolling star. Vad ska andra fick då? The running star. Betis. The running goes to. Woo! Det tycker inte så där. Ja, värst. Det är inget snägg. Det är tvärnit. Det är inte Hade det. Red star. Så att inte är så sur. Tips. Jag är så sur. Goes to Luigi! Det är också Ja, men inte att så att det är. medaljen för good try. Don't worry. Tackar vi Running Star. Jag vill gärna veta hur starkt vi var. Alltså nu är jag nästa väg. The victor is... Simon! Ja, twist det här under. Ah, yeah. Det var det så gott. Vinnaren. What a triumph! Att det här var bärt att du längtar. Alltså goda What priser. a triumph! Fick en stål. Woo! Superstar!